Ja, då vill jag hälsa alla välkomna till dagens sammanträde med kommunfullmäktige. Det första efter sommaren. Hoppas att ni alla haft en trevlig sommar trots det mindre bra vädret som tar i slutet på sommaren. Jag förklarar härmed sammanträdet för öppnat. Vi kommer till punkten 2 som är godkännande av kallelse. Kungörelse om sammanträdet har anslagits på kommunens anslagstavar den 15 augusti 2023 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersättare samma dag. Var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 18 augusti 2023. Jag frågar kommunfullmäktige om vi kan godkänna kallelsen. Då går vi vidare till nästa ärende som är upprop av ledamöter och tjänstgörande ersättare. Och jag överlämnar ordet till Linda. Tack. Ikväll så tjänstgör Peter Lindberg, Ronny Sandberg, Vivica Andreasson, Anneli Savin, Bitten Mortensson, Roger Nilsen, Rickard Mattsson, Menaj Nocik, Rolf Lundqvist, Isabella Janko, Janet Norbeck, Harry Rosqvist, Annika Fink tjänstgör för Murathus Balci, Nils-Göran Nilsson, Rickard Ridvall, Åsa Holmén, Gunilla Pellinen, Martin Sjöström, Petra Jansdotter, Lucy Glinka, Marika Lindberg, Joakim Sandberg, Ottman Altawalve, Hampus Savin, Linda-Marie Kamper, Glenn Pettersson, Klara Holmén, tjänstgör för Malin Karlsson som är framvarande, Mikael Mortensson, Stefan Ekberg, Amelie Stenqvist, tjänstgör för Bengt Nilsson och Magnus Johansson. Från ersättarnas håll så har jag noterat närvaro för Anna-Lena Olsson, ska vi se här, Filip Ekström, Florian Bobosea, Gunvar Ekstrand, Johan Strand, Mattias Strand, Ola Nilsson, Sven Olsson och Ulf Söderström. Det är någon som inte blivit utropad. Bodil, jag noterar det. Då går vi vidare till nästa ärende som är godkännande av föredragens lista. Under punkten eventuella avsägelser av val läggs följande ärenden till. Vi har fått in en avsägelse från Dafina Ludici avseende platsen i kommunfullmäktige och socialnämnden. Vi har fått in en avsägelse från Malin Karlsson avseende platsen i kommunfullmäktige och bildningsnämnden. Och så har vi fått in en avsägelse från Bengt Nilsson avseende platsen som ordförande och ledamot i bildningsnämnden. Och så har vi fått in en avsägelse från Roger Nilsen avseende platsen som ägarombud för Nordvästra Skånes Renhållnings AB, kommun Assurans Syd Försäkring, samt som ombud för kommittén för Rönne Å. Och till slut har vi fått in en avsägelse från Charlotta Gren avseende platsen som ersättare i bildningsnämnden. Under eventuella nyinkomna frågor läggs följande ärenden till. Vi har fått in en fråga från Bitten Mortensson ställd till kultur- och fritidsnämndens ordförande gällande skolbibliotekarie. Vi har fått in en fråga från Gunilla Pellinen ställd till kommunstyrelsens ordförande gällande kontanter i kommunens verksamhet. Och sen har vi fått in en fråga från Gunilla Pellinen ställd till kommunstyrelsens ordförande gällande makadamens omvandling till rekreationsförmåga. Rekreationsområde. Under eventuella nyinkomna interpellationer läggs följande ärenden till. Vi har fått in en interpellation från Annika Wink ställd till kommunstyrelsens ordförande gällande urval vid politiskt arbete. Och så har vi fått in en interpellation från Åsa Holmén ställd till kommunstyrelsens ordförande gällande Norra Vallgatan, efterbehandlingsåtgärder och kostnader. Och sen har vi fått in en punkten under eventuellt nyinkomna motioner så läggs följande ärenden till. Och där har vi fått in en motion från Bitten Mortensson gällande minskad arvodering för kommunalråd. Och jag frågar kommunfullmäktige, kan vi med dessa ändringar godkänna föredragningslistan? Då går vi vidare till nästa ärende som är val och justera av dagens protokoll. Justeringen kommer ske digitalt senast torsdagen den 31 augusti klockan 15.00. Jag lämnar ordet fritt. Då har vi fått ett förslag på Isabella Janko. Peter Lindberg. Och Peter Lindberg. Egna förslag. Ja. Kan vi utse Isabella Janko och Peter Lindberg till justera av dagens protokoll? Ja. Vi har kommit till punkten 6 som är information från Finsam, Söderåsens samordningsförbund. Vid varje fullmäktigesammanträde bjuds in en verksamhetsrepresentant in för att informera om sin verksamhet. Denna gång är det Roger Törnqvist som är förbundschef på Finsam som är inbjuden.
Jag välkomnar fram Roger. Fullmäktigeordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Tack för inbjudan för att jag får möjlighet att komma hit och presentera Söderåsens samordningsförbund. Jag heter Roger Törnqvist och jag jobbar som förbundschef i Söderåsens samordningsförbund sedan 1 januari 2017. Söderåsens samordningsförbund är ett förbund som bildades 2015. Det bildades genom att man slog ihop Bjuv och Åstorps samordningsförbund. Och de andra parterna i förbundet är Arbetsförmedling, Försäkringskassa och Region Skåne. För att man ska kunna ha ett samordningsförbund så var grunden för det. Det var att man stiftade en lag om finansiell samordning om rehabiliteringsinsatser 2004. Och syftet där är att man ska erbjuda personer som är i behov av samordnad rehabilitering en individuell handlingsplan med samhällets samlade kompetenser. Och på det viset öka möjligheterna till självförsörjning. En målsättning är att vi även ska försöka nå personerna som är i en gråzon mellan myndigheternas ansvarsområde. Eftersom det är i princip kommuner, arbetsförmedling, försäkringskassa och regioner som har välfärdsbollen. Så är det ju då de här personerna som har behov av en samordnad rehabilitering. De har ju en situation där de behöver hjälp från flera olika myndigheter. Och det är de personerna som vi i första hand vänder oss till. Förutsättningarna för samordningsförbunden är att det är en samfinansiering. Och i det avseendet är det lite speciellt. Och då är det staten via Arbetsförmedling och Försäkringskassa som står för 50%. Regionen står för 25% och kommunerna tillsammans står för 25%. Så det vill säga var kommun betalar 12,5% till samordningsförbundet. Idag sker medelstilldelningen från staten till samordningsförbunden utifrån en grundtilldelning på 400 000 att vi är ett förbund. Och sen är det försörjningsmått 75% och 25% invånarantal som styr medelstilldelningen. Och den medelstilldelningen får vi normalt sett i november för efterföljande år. Och en annan viktig sak är också att vi är en myndighet ska vara projektägare. Budgeten för 2023 ser ut på det viset att vi har 3 056 000 i medelstilldelning från parterna. Men vi har en budget på 3 789 000. Och det är beroende på att vi har ett eget kapital i förbundet som är lite större än nationella rådets rekommendationer. Så där har vi en plan för att vi arbetar ner och därför lägger vi en lite större budget än vad vi får intäkter för. När förbundet bildades så tog man den här visionen. Genom samverkan ger vi individen möjlighet att hitta rätt, växa, en hållbar kedja som ger resultat. Söderåsens samordningsförbund leds av en styrelse som består av 5 ordinarie ledamöter och 5 ersättare. Varje myndighet utser en ordinarie ledamot och en ersättare i styrelsen.
Vi har även en utvecklingsgrupp i förbundet som består av chefer inom ramen för parterna i förbundet, som där jag är sammankallande och som jag träffar ungefär 4 gånger om året. Kansliorganisationen är inte speciellt stor. Det är jag som jobbar i förbundet. Och jag jobbar där som förbundschef och tillika jobbar jag då som processutvecklare i förbundet. Årsredovisningen 2022. Man kan säga att fokus där var att finansiera insatser inom de samverkande parternas samlade ansvarsområde och att förbättra samverkan mellan de samverkande parterna. Vilket vi gör i vårt arbetssätt i insatserna. Vi finansierar för förbundet då en insats som heter Ungsam. Jag ska presentera det lite mer sen. Ante, CM-steget som startade under 22. Vi hade även ett avslut i Case Management 2.0. Vi har remissgrupper i speciellt Ungsam och Ante som är våra stora individinsatser. Vi hade nätverksmöte och vi hade utvecklingsgrupper och chefsnätverk. Vi hade 8 styrelsemöten under 2022. Vi hade intäkter på 3 076 000 det året. Och vi hade kostnader på 3 356. Och där ser ni också att vi har ett eget kapital på ungefär styvt 1,8 miljoner. Vilka effekter ledde då Samordningsförbundets insatser till under 2022? Jo, under insatsen Ungsam och projekt Ante arbetar man med 52 deltagare, exklusive de som var från kommunala aktivitetsansvaret i Ungsam. De är inte med i detta. Och de 52 så var det ungefär 30 som remitterades under året. 26 deltagare avslutade sina Ungsam och Ante. 11 stycken gick till arbete, 3 deltagare gick vidare till studier och 4 gick vidare till en hållbar planering. Och vän av ordning ser ju då att det är ju ytterligare ett antal deltagare, där är närmare bestämt 8 personer till, och de avslutades av andra anledningar. En del avbröt, en del flyttade. Men de här 18, de hade en hållbar planering. Remissgruppsmötena i insatserna syftar till att deltagarna som vi jobbar med ska få en samordnad rehabilitering. Man ska få en samsyn kring deltagarnas planering. Och det är jätteviktigt när flera myndigheter är inblandade. För annars kan det bli så att personen i fråga upplever att en myndighet pekar åt ett håll och en annan myndighet pekar åt ett annat håll. Men genom det här arbetssättet så får de en handlingsplan, kan man säga det, och en planering. Men detta arbetssättet främjar även samarbetet och samverkan mellan myndigheterna eftersom man måste samarbeta kring deltagarna. I vårt förbund är det så att de här insatserna är så öppna för alla parter. Så alla parter i förbundet kan anvisa deltagare till våra insatser, vilket de normalt sett gör också, men i olika omfattning, men man har möjligheten. Under 23 finansierar vi då Ungsam fortsatt, och det är en verksamhet på individnivå som vänder sig till unga 16-29 år som är i behov av samordnade rehabiliteringsinsatser för att motverka utanförskap och för att främja vägen till självförsörjning. I den insatsen är gruppverksamheten en ganska stor bit. De träffas 3 gånger i veckan där de har fokus mycket på arbetsmarknadskunskap, utbildning och hälsa. I den insatsen finns också ett väldigt nära samarbete med vården, skulle jag vilja säga. Och det är då huvudmannen för den är Åstorps kommun. Projekt Ante. Det är ett projekt för vuxna personer 18-64 som har minderårigt barn där den vuxne är i behov av samordnade rehabiliteringsinsatser. Och bakgrunden till det projektet är att andelen minderåriga barn som ingår i hushåll som någon gång under året mottagit ekonomiskt bistånd är högre eller mycket högre i såväl Bjuv som Åstorps kommun jämfört med riket som helhet. Och där har vi då en förhoppning genom att jobba med föräldrarna och vi kan medverka till att självförsörjningen ökar,
så är det, hoppas vi att det är färre barn som ska växa upp i familjer som är i behov av offentlig försörjning. CM-steget, det är den senaste som har startat och den växte fram som en diskussion där framför allt handläggare eller chefer inom ekonomisk bistånd förde fram med åsikter där de kände att man behövde en insats där någon jobbar med helheten kring vissa deltagare som då hade ett stort samordnat rehabiliteringsbehov. Och då växte den idén fram. Sen är det så att de andra myndigheterna kan också remittera till denna. Men det är i första hand tänkt för de som arbetar genom ekonomisk bistånd i våra två kommuner. Och här är Åstorps kommun huvudman. Processutvecklare, det är den delen av min tjänst där jag jobbar med bland annat målgruppsanalys, utvecklingsprocesser, skriver fram ansökningar, har nätverksmöte med mera. En del i processutvecklarbiten är en målgruppsanalys som jag gör en gång om året. Och syftet med denna målgruppsanalysen är att parterna som sitter i förbundet ska få en gemensam bild hur det ser ut i våra två kommuner. Så att vi inte ska få en diskussion där man diskuterar utifrån olika bilder. Och den är hyggligt omfattande i den bemärkelsen att det är nästan 65-70 diagram. Jag ska inte på något vis visa det här, men ni ska få något axplock av hur det ser ut. I den här målgruppsanalysen så är det på det viset att jag redovisar de här områdena. Arbetslöshet, befolkning, ekonomisk bistånd, ohälsotal, försörjningsmått, unga som varken arbetar eller studerar och utbildning. Och på det viset ska vi få en bild av hur det ser ut i våra två kommuner med dem och vad vi då har möjlighet inom ramen för samordningsförbundet att vara inne och kanske kunna stötta. När det gäller arbetslösheten så är den statistiken som jag visar här, den visar då antalet inskrivna arbetslösa, alla ålderskategorier, det är Arbetsförmedlingens månadsstatistik. Jämförelse med motsvarande period föregående år, alltså oktober 22 i förhållande till oktober 21. Och som ni ser här så har ju glädjande nog arbetslösheten minskat på alla mätställena. Men det är fortfarande så, om man ser längst till vänster där vi har Riket och längst till höger där vi har Åstorp, att arbetslösheten i Åstorp är rätt mycket högre. Tittar man på ungdomarna, de 18-24 som är inskrivna arbetslösa för samma tidpunkt och föregående år, så ser vi att på de andra mätställena så hade i princip arbetslösheten minskat lite eller lite mer. Men i Åstorp så hade den faktiskt ökat vid detta tillfället. Och det är ju en av anledningarna till att vi har valt att satsa på insatsen ungsam, eftersom detta är en grupp i Åstorps kommun som är, som ni ser, ganska mycket större än Riket i sig. Sen, för att man ska få en bild om, eftersom andelar är väldigt svårt att bilda sig en bild om hur det många det är i grund och botten, så är det ett avsnitt med antal också där jag har benat upp de olika grupperna och så för att redovisa hur många det egentligen rör sig om i våra två kommuner. Och här är då en statistik där jag visar på där det är uppdelat på öppet arbetslösa, arbetslösa i program utan arbete i mer än 6 månader, mer än 12 månader och mer än 24 månader. Befolkning är ett annat område i den och här har jag valt att ta med förvärvsintensiteten i vår kommun. Och då har ni Åstorp längst ut till höger och Riket till vänster. Om man tittar på de ljusblåa som är både män och kvinnor så ser vi ju att vi har en lägre förvärvsintensitet i vår kommun här än vi har i Riket i stort. Hade vi haft samma förvärvsintensitet i kommunen som vi hade haft i Riket i stort så hade det innebärt ett antal miljoner till i skatteintäkter. Nu är jag medveten om att det regleras på annat vis också, men det hade varit bra mycket bättre om det ersättningarna kommer via skatten.
Ekonomiskt bistånd. Här har jag valt att ta med en bild om antalet vuxna biståndsföretagare per 1000 invånare oktober 22 i förhållande till oktober 21. Och för det då ska vara jämförbart så har jag räknat ut, delat av det per invånare. Och då kan man då se här att har vi riket till vänster och Åstorp till höger, så är det lite fler per 1000 invånare i Åstorp än i riket i stort, men inte väldigt många fler. Den här statistiken som egentligen då första gången tror jag dök upp 17-18 när vi liksom hittade underlaget till projekt Ante. Och den visar då andelen barn i familjer med ekonomisk bistånd år 21, 20 och 19. Där den ljusblå här är då 21. Och här ser ni ju att vi har en högre andel barn som växer upp i familjer som en andel av totala antalet barn i Åstorpen vi har i riket i stort. Vi har även en lite högre i Bjuv. Att det bara är två staplar i Bjuv beror på att det fattades statistik för 2019 för Bjuvs räkning det året. Ohälsotalet, det är ju då Försäkringskassans sätt att redovisa sjukpenning, rehabiliteringspenning, arbetsskadesjukpenning, sjukersättning och aktivitetsersättning. Där redovisar man antalet utbetalda nettodagar i ett rullande 12-mått. Och tittar vi då på den gruppen längst till vänster, där vi har riket i den ljusblåa och vi har Åstorp i den röda, så ser vi här att vi har ett högre ohälsotal i Åstorps kommun än vad vi har i riket i stort. Delar vi sen upp det på kvinnor som är nästkommande grupp av staplar, så ser vi att skillnaden är ännu större. Men även när vi tittar på männen så ligger vi ju över riket. Sen är det då område som handlar om sjukpenning, aktivitetsersättning, försörjningsmått, unga som varken arbetar eller studerar. Och till sist är det då ett område som heter utbildning. Och utbildningen har jag valt att ta med, för enligt mitt sätt att se det så är det på det viset att ska vi långsiktigt hitta en bättre situation, så är det viktigt att vi har färre som har förgymnasial utbildning som högsta utbildningsnivå. Idag är det ju så att arbetsmarknaden i mångt och mycket har avslutad gymnasieutbildning som är lite som en tröskel in på arbetsmarknaden. Och har man då förgymnasial utbildning som sin högsta utbildningsnivå och blir arbetslös, då är det betydligt svårare att komma in på arbetsmarknaden igen. Sen har vi också, om vi tittar när det gäller de eftergymnasiala utbildningarna, att där ligger vi ju rätt mycket lägre än riket i stort. Här är en statistik som tar hänsyn till var personen bodde när den avslutade gymnasieutbildningen. Vad har hänt med den personen 2 år efteråt? Så den ljusblå här är alltså, då fullföljde personen gymnasieutbildningen 2018. Vad har hänt med den personen 2020? Är den etablerad på arbetsmarknaden eller studerar? Och där ser vi, där ligger vi lite under rikets nivåer. Etablerad på arbetsmarknaden i det här sammanhanget ska man ha tjänat 202 400 kronor och ha en anställning i november månad. Så även om personen har flyttat under de här 2 åren efter avslutad gymnasieutbildning, så redovisas den i Åstorp om den bodde här när den avslutade gymnasieutbildningen. En statistik på samma tema, det är här där jag redovisar andelen ungdomar som studerar på högskola och universitet 2 år efter fullföljd gymnasieutbildning. Högskoleförberedande program. Och den tycker jag är positiv att ta med i den bemärkelsen att tittar vi på den ljusblå här, så är det faktiskt så att vi ligger i nivå med riket och till och med lite över riket när det gäller andelen ungdomar som studerar 2 år efter avslutad gymnasieutbildning på högskola och universitet. Det tycker jag är väldigt positivt. Avslutningsvis, bara för att ge en bild av hur situationen ser ut idag, så är det på detta viset att tittar man på hela åldersgruppen, längst till vänster har ni då
andelen inskrivna arbetslösa, andel av registerbaserad arbetskraften. Och här ser ni då utvecklingen från oktober 22 till juni 23. Och som ni ser här så har arbetslösheten sjunkit både i Åstorp och i riket under den här tiden, vilket är positivt. Och glädjande nog är det så även med ungdomsarbetslösheten. Andelen inskrivna arbetslösa 18-24 år då. Här längst till vänster, oktober 22, så hade vi den nivån som vi har redovisat innan. Och tittar man då i juni 23 så har det minskat. Dock vill jag ju säga att enligt mitt sätt att se det så är det alldeles för stor skillnad mellan arbetslöshetsnivån i riket och i Åstorp. Det är fortfarande på det viset att vi har en betydligt högre ungdomsarbetslöshet här än vad man har i riket i stort. Det var mitt. Tack för det, Roger. Ni har alla hört Rogers presentation och jag frågar fullmäktige om ni har några frågor till honom. Inga frågor. Då tackar vi dig för din presentation och en fortsatt trevlig kväll. Tack så mycket. Och då frågar jag fullmäktige om vi kan notera informationen till protokollet. Då har vi kommit till punkten 7 som är eventuella avsägelser och val. Och som ni ser i handlingen så har vi en hel del avsägelser och fyllnadsval att behandla ikväll. Jag föreslår att vi börjar med att ta ställning till avsägelserna och därefter eventuella fyllnadsval till platserna. Då börjar vi med att vi har fått in en avsägelse från Dafine Lugici, Socialdemokraterna, avsände platsen som ersättare i socialnämnden. Jag frågar kommunfullmäktige, kan kommunfullmäktige godkänna avsägelsen? Därefter har vi fått en avsägelse från Malin Karlsson som avser samtliga uppdrag i kommunen. Kan kommunfullmäktige godkänna avsägelsen? Vi har fått in en från Bengt Nilsson som avsagt sig platsen som ordförande och ledamot i bildningsnämnden. Kan kommunfullmäktige godkänna avsägelsen? Roger Nilsson har avsagt sig platsen som ägarombud i NSR, kommunens Assurans Sydförsäkring och ombud för kommittén för Röna Å. Frågar kommunfullmäktige, kan kommunfullmäktige godkänna avsägelsen? Slutligheten har vi att ta ställning till en avsägelse från Charlotta Gren avsände platsen som ersättare i bildningsnämnden och jag frågar fullmäktige om avsägelsen kan godkännas. Vi kommer nu in på fyllnadsvalen. Och jag föreslår att dessa görs i samma ordning som avsägarna behandlades. Och jag ställer frågan till Socialdemokraterna. Har ni något fyllnadsval att förrätta? Ja. Välkommen fram, Mikael. Tack så mycket, ordförande, ledamöter. Ersättare och åhörare. Vår fyllnadsval till socialnämnden som ordinarie ledamot nominerar vi Kerstin Lindekrantz Norusson. Ska jag ta ersättaren direkt, ordförande? Vad har vi ersättat socialnämnden nominerar vi Eva Lindell. Tack så mycket. Tack för det, Mikael. Ni har hört förslagen från Mikael Mortensson. Är det fullmäktiges mening att utse Kerstin Lindekrantz Norusson till ordinarie? Ja. Och då frågar jag, är det fullmäktiges mening att utse Eva Lindell som ersättare i socialnämnden? Ja. Och då har vi kommit till ordförandevalet. Nej, förlåt, Malin Karlsson. Och lämnar ordet till Vivica. Ja, och då gör vi fyllnadsvalen till bildningsnämnden i ett svep. Ja. Tack, kära åhörare och ledamöter och publik här. Moderaterna yrkar till ledamöter i bildningsnämnden Roger Nilsen och Charlotta Amnesgård-Gren och till ersättare Bengt Nilsson. Tack. Ja, tack. Väntar vi med ordförandevalet, va? Nej, och till ordförande i bildningsnämnden föreslår vi Roger Nilsen.
Bra. Tack för det. Nu har vi vilka förslag. Kan fullmäktige godkänna vi vilka förslag i bildningsnämnden? Ordningsfråga. Jag skulle vilja begära året här innan vi tar beslutet. Ja, absolut. Välkommen fram, Bippen. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag vill gärna säga att här i fullmäktige och i Örsunds kommun så har vi en lång tradition av att vi inte lägger oss i vilka personer andra partier väljer att utse till de olika uppdragen. Och det är en bra tradition. Vi ska inte bryta den, inte heller ikväll. Jag vet ju att styret kommer att föreslå Roger Nielsen som en ny ordförande i bildningsnämnden. Och jag kan säga att Roger Nielsen är en bra kandidat till den platsen som ordförande. Och det betvivlar jag inte. Jag sitter ju tillsammans med Roger ofta på olika sammanträden. Och jag både hör och upplever Roger som en driven och engagerad politiker. Så ert val att utse Roger, det kommer säkert att bli bra. Det jag dock måste påpeka, ordförande, det är att om ni alla minns tillbaka till oktober-november förra året, där vi hade liksom i frågan, varför måste ni ha två heltidskommunalråd? Kunde ni inte bara ha en? Det har vi haft tidigare, det har ju räckt länge och väl. Men ni ansåg att det var så himla mycket så man måste ha två. Och det faktum vi då ser idag, ordförande, det är ju att det har ju blivit lite tidsutrymme för vårt KSO, Peter Lindberg. Peter Lindberg har idag tagit på sig ett uppdrag som nämndsledamot i kultur och fritid. Sitter och även med som ledamot i arbetsmarknadsutskottet. Eller var det det andra? Det var nog det andra. TSU sitter han med i Sörva. Och trevligt sådan. Vi är aldrig i historien, tror jag, vi har haft ett KSO som har haft ett nämndsuppdrag. Och vårt andra heltidskörelse, Roger Nielsen, han har ju då övriga andra uppdrag som då också är tidskrävande förutom kommunalrådsuppdraget. Och det är ju då att, som ordförande i arbetsmarknadsutskottet, även uppdrag som ordförande i Finsam. Och nu ska vi då, vill Roger även ta på sig och axla den här rollen som ordförande i bildningsnämnden. Vilket också gör att ta tid till ett arbetsutskott. Så jag vill bara liksom poängtera att kanske skulle man bara ha haft ett kommunalråd ändå. Och man skulle ha haft en driven fritidspolitiker. Roger Nielsen skulle ha haft det uppdrag. Så kunde han ha haft alla sina uppdrag. Alltså, någonstans vill jag bara säga jag är ganska övertygad om att vi hade rätt då. Till detta vill jag bara säga grattis, Roger. Tack. Tack för det, Bitten. Då återupptar jag. Vi hörde Vivikas förslag till ordinarie ledamöter och även Bengt Nilsson som ersättare. Kan vi godkänna Vivikas förslag? Vi har även hört förslaget till ny ordförande i bildningsnämnden. Och då frågar jag, kan kommunfullmäktige bifalla att utse Roger Nielsen till ny ledamöte och ordförande i bildningsnämnden? Ja. Och då har vi punkten gällande Roger Nielsens avsägelse. I ja, de olika delarna. Vi väntar tillbaka. Ägarombud i NSR, kommunassurans, sydförsäkring och ombud för kommittén för Rönne Å. Och Hampus Arvin har begärt ordet. Välkommen fram, Hampus. Ja, tack så jättemycket. Jag skulle bara fråga då, ska vi ta alla tre eller ska vi ta en för varje? Alla tre. Ja, men då får jag hålla det enkelt så yrkar vi Peter Lindberg på alla tre punkterna då. Som ägarombud till Nordvästra Skånes Reningshållning AB, ägarombud till kommunassurans, Sydförsäkring AB och ombud till kommitté för Rönne Å. Tack. Tack för det, Hampus. Då har vi hört Hampus
föreslå Peter Lindberg till dessa tre platserna. Jag frågar kommunfullmäktige, kan vi välja Peter Lindberg på dessa tre platserna? Och då hade vi Charlotta Gren där, vilka hon valde att sätta Bengt Nilsson som ersättare i bildningsnämnden. Jag frågar kommunfullmäktige, kan vi välja Bengt Nilsson, inte Lindberg, förlåt. Bengt Nilsson som ersättare i bildningsnämnden. Då har vi kommit till punkten eventuella nyinkomna frågor. Det har kommit in en fråga från Bitten Mortensson ställd till kultur- och fritidsnämndens ordförande Camilla Olsson gällande frågan kring en skolbibliotekar som går i pension nästa månad. Och jag frågar kommunfullmäktige om frågan får ställas. Jag lämnar ordet fritt. Välkommen fram, Camilla. Tack så mycket. Jag har fått en fråga av Bitten Mortensson ställd angående kommunala bibliotekarien på respektive skola, Kvidingsskola, Tingdalsskola och Björnåsskolan. Fråga nummer ett. När togs beslutet att inte återbesätta tjänsten? Beslutet fattades den 27 april i bildningsförvaltningens ledningsgrupp och beslutet avser att pausa tillsättningen under hösten. Därmed har jag besvarat fråga två. I vilken nämnd togs besluten? Alltså i ingen nämnd. Och fråga nummer tre. Hur har beslutet förmedlats ut till kommunvånarna? Information om förändringen har stått i kommunens webbplats angående den förändring. Det har också meddelats internt till berörda kommunen. Samt att det har varit ett reportage i Helsingborgs Dagblad angående den här förändringen i biblioteksverksamheten. Tack för det, Camilla. Tack. Bitten Mortensson, välkommen fram. Tack så mycket, ordförande. Tack så mycket, Camilla, för svaren på min fråga. Och jag tackar så mycket att jag vet att jag gjorde fel. Jag la på tre frågor när man egentligen bara har en. Så jag är väldigt glad och tacksam att du ville svara trots detta på alla tre frågor. Ja, för jag blev ju överraskad när jag fick till mig att man har valt att inte tillsätta bibliotekarien. Och de som kom och berättade för mig var ju mycket överraskade och besvikna. Vi vet ju alla det här med budget, att det var svårt. Och det är väl, antar jag, det är väl en av anledningen till man har valt att inte tillsätta tjänsten. Och nyttan med en skolbibliotekarie, jag kan ju rabbla upp här, det är många berättar, jag kan gå ut och läsa det. Alltså det handlar ju om att förbättra skolmiljön, det handlar om lärande stöd som det också kan vara. Förbättra läsförståelsen och så vidare. Och när man då väljer att inte ha en bibliotekarie närvarande, då är det ju först och främst tänker jag på den här förlusten av en trygg och lärande miljö som biblioteket kan vara med dess personal. Och det kan vara ju negativ påverkan på lärandemiljön. Nu kan jag inte ställa fler frågor, men du säger att man tills vidare har bromsat tillsättningen om en ny bibliotekarie. Då vet vi inte hur länge att man då ska vara utan. Jag har ju då inte läst det. Jag kan tänka mig att det finns kanske en sån. Vad är konsekvensen? Har man då gjort en konsekvensanalys? Jag kan tänka mig det är den här. Den får jag nu ut och råda fram. Men det är ju beklagligt. Tack så mycket. Tack för det, Bitten. Då ser jag att talarlistan är tom. Och då frågar jag kommunfullmäktige om vi kan anse att debatten är avslutad. Då har det kommit in två frågor från Gunilla Pellonen ställd till kommunstyrelsens ordförande Peter Lindberg gällande kontanter i kommunal verksamhet samt makadammens omvandling till rekreationsområde. Vi inleder med att behandla frågan om kontanter i kommunal verksamhet. Jag frågar kommunfullmäktige om frågan får ställas. Jag lämnar ordet fritt.
Peter Lindberg har begärt ordet. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag har ju fått en fråga av Gunilla Penninen. Tackar för den. Och den lyder så här att baseras kommunens verksamheter på ett kontantfritt betalningssätt och finns det i så fall ett beslut taget på detta? Första delen kan man kanske säga nja på, för kommunen rekommenderar ju kontantfritt. Det har den säkert gjort under lång tid. På den andra frågan så är det nej. Det finns inget beslut taget, inte från oss i alla fall, och jag har inte kunnat hitta någon som har kunnat verifiera det, så på den är det nej. Vi har 16 försäljningsställen. På 9 av dessa har vi tagit emot kontanter under januari, augusti. Det är inga stora summor det handlar om, men det avser bibliotek, fritidsgårdar, 2 skolor och träffpunkten. Tack för det, Peter Lindberg. Då har Gunilla Pellinen begärt ordet. Välkommen fram, Gunilla. Ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Tack för svaret, Peter. Det orsaken att jag ställde den här frågan är ju, som kanske många förstår, att om man enbart har betalning via kort så exkluderar man vissa människor som av olika anledningar inte har möjlighet att använda eller få ett betalkort eller sånt där lönekontokort. Så det var hela orsaken till att jag frågade. Och jag tycker att när det gäller våra kommunala verksamheter så är det ju rätt så bra att det finns en valmöjlighet. Tack. Tack för det, Gunilla. Då ser jag att talarlistan är tom. Och jag frågar kommunfullmäktige, kan vi anse att debatten är avslutad? Då går vi vidare till nästa fråga gällande vad som händer med makadamens omvandling till rekreationsområde. Jag frågar kommunfullmäktige om frågan får ställas. Peter Lindberg har begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, en fråga till från Gunilla. Och tackar för den. Och den lyder att finns det någon ny information gällande vad som händer med makadamområdets omvandling till ett rekreationsområde för kommunens invånare? Och jag vill svara på den. Nej, det finns i dagsläget ingen ny information mer än den som är känd. Mer att det pågår undersökningar och det är en detaljplaneprocess. Tack för det, Peter. Då ska vi se. Vill du ha en replik, Gunilla? Nej, jag tackar för svaret. Ja. Då ställer jag frågan till kommunfullmäktige om vi kan anse att debatten är avslutad. Då har vi kommit till punkten 9 som är nyinkomna interpellationer. Det har inkommit interpellationer från Annika Wink och Åsa Holmén ställt till kommunstyrelsens ordförande. Och vi inleder med att behandla interpellationen av Annika Wink gällande urval av partier vid politisk arbete. Och jag frågar kommunfullmäktige om interpellationen får ställas. Och jag lämnar ordet fritt. Annika Wink har begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack för det, herr ordförande, fullmäktige, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag ställde ju frågan till dig, Peter, om det var en representativ demokratisk urval av de som ska arbeta med kommunens inriktningsmål. För det är ju så att vi som är representativa för kommunen, vi sitter här i fullmäktige. Och här är många partier som inte ens är med och arbetar och bestämmer vad de här inriktningsmålen ska innefatta. Och när vi arbetar med inriktningsmål för hela kommunen så är det viktigt att få en så bred förankring som möjligt.
Vi som sitter här är ju alla personligen valda av väljarna. 2019 så var vi 107 förtroendevalda. Jag har inga nyare siffror. Men det var 149 invånare per förtroendeval det året. Då hade vi bara ett kommunalråd och ett oppositionsråd och de hade 105 per huvud. Och när vi då arbetade med mål, då valde ju det kommunalrådet att ta med för alla partierna från fullmäktige och kommunstyrelsen och nämnderna. För det är nämnderna som ska bereda till fullmäktige. Hur ska vi i fullmäktige få en så bra förankring som möjligt med det arbetet ni gör, Peter? Och möjligheterna till insyn, det stärker ju den demokratiska förankringen. Hur ska jag förklara för mina väljare som har valt mig att representera Centerpartiet att varför satte ni så sådana mål, Annika? Det är ju fler partier här i fullmäktige som inte heller får vara med och delta i det här arbetet. Tack. Tack för det, Annika. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag blev lite paff där, Annika, för jag trodde jag skulle hinna begära ordet före dig. Men det spelar ingen roll, vi tar i den ordningen. Som sagt, jag har fått en interpellation från Annika. Tackar för den. Och den lyder så här. Anser KSO att majoriteten handlat demokratiskt och levt upp till den representativa demokratin i vår kommun? När man gör ett urval bland partierna vid arbetet med Åstorps kommuns inriktningsmål. Jag förmodar att du menar nämndsmål. Och jag svarar då att jag tycker att majoriteten har handlat demokratiskt och levt upp till den representativa demokratin i denna fråga. Då ordinarie ledamöter i kommunstyrelsen samt ordinarie ledamöter i nämnderna inbjudna. Det är dessa som tar fram nämndsmålen och dessa som sedan framöver ska ansvara för att de efterlevs. Jag kan absolut förstå Annika tanke att det är bra om alla är representerade. Men vi har också val fyra gånger om året. Väljarna ser hur de vill att konstellationen ser ut. Och nu har vi hamnat i det här läget. Jag tycker också att vi försöker vara så öppna och transparenta som möjligt. Vi var ju inte överens här när omorganisationen skulle ske. Om det skulle bli en arbetsmarknadsnämnd eller ett arbetsutskott. Vi startade en grupp där vi bjöd in alla partierna. Där Centern tackade nej. Vi har ju också öppnat upp så att ni kan delta på KS. De fyra sista KSen har det inte varit någon representant från Centern. Och det har jag full respekt för jag menar man har arbete, man har ett liv. Men jag tycker faktiskt att vi försöker i alla fall vara så transparenta som möjligt. Tack. Tack för det, Peter Lindberg. Då har Vivica Andreasson begärt ordet. Välkommen fram, Vivica. Tack, ordförande. Jag skulle bara vilja komplettera lite vad Peter säger. Att förra mandatperioden så öppnade vi ju dessutom upp för socialnämnden, bildningsnämnden, jag tror även kultur- och fritidsnämnden. Så att det är fritt för andra att komma. Så jag skulle nog vilja säga att vi verkligen har drivit den frågan med transparens. Tack. Tack för det, Vivica. Då har Annika begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack för det, herr ordförande. Och tack, Peter, för ditt svar. Och jag kan hålla med dig att vi är inbjudna till kommunstyrelsen. Tyvärr har det fallit så att vår styrelse har styrelsemöte just de dagarna det har varit. Men vi får väl ändra oss där i den frågan. Och vi försöker vara med där vi kan och där vi blir inbjudna och när vi får information. Tack. Tack för det, Annika. Då har Ronny Sandberg begärt ordet. Välkommen fram, Ronny. Tack så mycket, ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, man kan ju alltid mäta demokrati på olika sätt. Och givetvis så har ju väljarna
ett stort inspel i det här vårt fjärde år givetvis. Men det är ju onekligen så att för stora partier, ja det är klart man har många platser och har en representation den vägen. Det finns flertal partier som har ett, två mandat. Vi har flera, egentligen bara ett mandat. Jag tycker lite när det är de här övergripande målen och sådant att jag förstår inte varför styret är lite njuga i den biten. Jag håller med Annika lite i det här att här är ju en möjlighet att få samtliga partier att vara delaktiga i det här. Sen är det onekligen så att nej, har man ett mandat, det blir inte så många platser och någonting sådant. Men de här övergripande uppgifterna att ta fram övergripande mål, gemensamma mål för kommunen och sådant, då tycker jag att det är en snålhet. Det är liksom en viss arrogans från de stora partierna att nej, nej, men liksom kom inte och tro. Ni har bjudit i någon enda insynsplats och allt sådant, men varför inte liksom vara konsekventa då? Jag tycker det är en snålhet som ni visar upp. Tack för det, Ronny. Och Annika Wingby, jag tar ett välkommen fram, Annika. Tack för det, ordförande. Och tack så mycket, Ronny. Jag kan bara instämma med dig, för jag tror att våra väljare, de som väljer på oss och vårt parti, även om vi bara fick ett mandat, de vill ju gärna att vi ska få vara med och tycka och tycka till. Och just när, i fullmäktige så ska vi ta inriktningsmålen, vi ska besluta om det, men vi får inte vara med i själva arbetet. Och det är en stor skillnad, och det är många av våra gamla väljare som vet detta. Tack så mycket. Tack för det, Annika. Då noterar jag att talarlistan är tom. Kan kommunfullmäktige anse att debatten är avslutad och anse interpellationen besvarad? Ja. Då går vi vidare till nästa interpellation som har ställt av Åsa Holmén gällande Norra Vallgatans efterbehandlingsåtgärder och kostnader. Jag frågar kommunfullmäktige om interpellationen får ställas. Ja. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, fått en interpellation från Åsa Holmén från Liberalerna. Tackar givetvis för den. I inledningstexten så skriver hon att hon väckte ett ärende i augusti 2022. Och mycket riktigt så var den ju uppe i tekniska utskottet. Där faktiskt ett enhälligt TSU tyckte den var lite tunn, det är därför den är svaren i den. Men jag har ju fått ett antal frågor här. Och fråga nummer ett. Hur ser beställningen ut till Peab Asfalt gällande efterbehandlingsåtgärder på området Norra Vallgatan? Då har jag valt att bifoga som bilaga 1 det avtalet avropet av underhållsbeläggning som finns. Ni som är uppmärksamma kan ju också se att det står ju en tidpunkt på det när åtgärderna ska vara klara. Anledningen att det har dratt ut på tiden är ju väderleken som har ställt till det lite. Fråga 2. På vilka ekonomiska nivåer ligger de inkomna fakturorna på efterbehandlingsåtgärderna från PF Asfalt och från VSP under 2022 och fram till augusti 2023? Och den finns också fråga som bilaga 2 i underlaget. På fråga 3 då, vilken budget fanns under 2022 och 2023 för efterbehandlingsåtgärder på Norra Vallgatan 113:10 och 113:154? Och budgeten för 2022 uppgick till 3 miljoner kronor för 2023. Ursäkta, jag kanske sa fel årtal första där, men 2022 uppgick den till 3 miljoner och för 2023 fanns inga budgeterade medel. Och fråga 4. I samband med tidigare beslut i bygg- och miljönämnden så framkom att övertäckningsmassorna gällande 113:54 skulle hämtas från 113:10.
Du frångicks tidigare beslut och det ska tillföras ytterligare massor till efterbehandlingsåtgärderna. Vad föranledde PM:et från VSP angående behovet av ytterligare 9000 kubikmeter tillförda massor? Och det är ju så att beslut taget i kommunfullmäktige 2016-02-29 kan verkställas. Då utformningen är precis densamma, men det saknades massor. Fråga 5. I vilken instans och beslut antogs en utformningsplan för Norra Vallgatan 113:54 som nu ska uppfyllas och som kräver fler tillförda massor? Och det är ju samma svar som ovan. Den är ju beslutad 2016-02-29. Och då till sista frågan nummer 6. Till vilka budgeterade kostnader kommer det tillförda massorna landa in på? När kan vi se en slutredovisning på projekteringen av efterbehandlingsåtgärderna på Norra Vallgatan? Och här ställde det först tid lite för mig för att jag fick väl inte fram några riktiga siffror. Nu vet jag att Åsa har varit i kontakt med Petra under dagen och fått dem en någorlunda redovisade för sig. Och då är ju budgeten för projektet 10,7 miljoner kronor. Dessa 10,7 miljoner kronorna kan ju delas upp i två delar. Avsättningar som gjordes 2015 och 2016 på totalt 7,7 miljoner. Investeringsbudgeten 2022 3 miljoner. Då endast en mindre del gjordes 2022 har 2,9 miljoner flyttats över till 2023. Utgifter för projektet har varit 10,5 miljoner. Det innebär att det är ett överskott på 200 000 kronor. Och ekonomi har ingen uppgift om vad det kommer att kosta att hantera det återstående 9 000 kubikmeterna. Och där har vi ju fått ett svar från tekniska kontoret att senast 3-6 månader efter färdigställt projekt kommer en slutrapport där samtliga kostnader kommer att redovisas för hela projekt Norra Vallgatan. Tack för det, Peter. Då har Åsa Holmén begärt ordet. Välkommen hon fram, Åsa. Tack för det, ordförande. Och tack Peter Lindberg och de styrande för era svar på mina frågeställningar om Norra Vallgatan och efterbehandlingsåtgärder på området. Då kan vi väl konstatera att ett långlivat ärende som jag har följt sedan 2006 är fortfarande ett ärende i olika instanser här i kommunen. Och det är klart att jag har ett stort intresse av att följa det här ärendet. Och med utgångspunkt då i att se vad ligger vi på idag. Vi har tagit olika beslut längs vägen. Det hänvisades till ett beslut här 2016-02-29 i fullmäktige. Ett reviderat beslut togs 2020 här i fullmäktige 01-27. Där vi även valde att expropriera området. Och även då gå vidare med den här överteckningen blir ju majoritetsförhållandet. Jag skulle vilja påstå att den överteckningen som då antogs 2020 i januari månad ligger mer till grund för det som har skett nu med efterbehandlingsåtgärderna. För det var just ett reviderat beslut och kostnader därtill blev ju också presenterat. Om vi tänker på 2016-02-29, om vi ska
se till själva beslutet så var det ju inte de summorna som var med i det beslutsärendet, utan vi landade in på 3,7 miljoner kronor för att genomföra den åtgärden då som blev fullmäktiges beslut. Så det var ju ganska nödvändigt att det blev ett reviderat beslut 2020 av dåvarande fullmäktige. Sen är det ju så att fullmäktige och bygg- och miljönämnden har ju då fått ta nya beslut. Och bygg- och miljönämnden har ju fokuserat på att genomföra den här övertäckningen och hantera det på bästa möjliga sätt. Och då har bygg- och miljönämnden ganska tydligt förklarat att de massorna som ligger på den andra fastighetsområdet som heter då 11 113 10, där ligger ju då massor som man skulle användas till den här övertäckningen. Det är ju de här Frode Larsen-massorna som gick under benämningen, som har legat där sedan 2014. Så i den delen så har ju verkställigheten dragit ut på tiden. Och där låg då 25 000 ton schaktmassor från Frode Larsen. Fick ju ännu mer massor från Frode Larsen, men bedömningen i olika instanser var ju att det behövdes 25 000 ton massor för att göra den här övertäckningen ut efter den här utformningsplanen då, som tydligen Peter Lindberg hänvisar till att vi antog 2016. Vilket jag vidhåller att vi inte gjorde i sin helhet 2016. Där kan vi då ha olika uppfattningar. Så uppenbarligen är det så att vi behöver ytterligare massor för den här övertäckningen. När jag då kan se att bygg- och miljönämnden efter en fråga från tekniska har behövt då 9000 kubikmeter schaktmassor som man hämtar då från olika ställen i kommunen. Och det är där jag också skulle vilja veta, Peter Lindberg, ordförande, beräkningen på ytterligare massor. Då räckte inte de här 25 000 ton massorna för att göra den här övertäckningen som fullmäktige och senare bygg- och miljönämnden i ett senare skede var överens om att det skulle liksom vara tillfylles. Och detta måste väl ändå medföra att det blir ytterligare kostnader. Det finns avsatta medel 2015-2016 på 7,7 miljoner. Och sen finns det investeringsmedel som Peter Lindberg har redovisat som ett komplement till svaret idag till interpellationen, som har använts då under 2023. När delar av det här beläggningsarbetet eller efterbehandlingsarbetet har pågått från Peab Asfalt. För att kunna se det här liksom i en helhet, jag vet att min tid är överskriden, för att få en helhet i detta så behöver vi ändå se lite från fullmäktiges horisont hur mycket pengar, hur mycket kostnader kommer att tillföras. Vi får inte en slutredovisning förrän om 3 till 6 månader, och än så länge så har det landat in i 10,5, och ytterligare fyllnadsmassor skall till detta området. Stanna där så länge. Tack. Tack, Åsa. Då ser jag att talarlistan är tom.
Och då frågar jag kommunfullmäktige om vi kan anse att debatten är avslutad och anse interpellationen besvarad. Ja, alltså jag väntar bra länge. Välkommen fram igen, Åsa. Och var lite snabbare. Ja, jag ber om ursäkt att jag inte var snabb nu. Jag ska springa upp och springa ner nästa gång, så ska jag ha med all utrustning, ordförande. Jag beklagar detta. Jag inväntade svar från Peter Lindberg eller från någon annan här som kanske kunde redogöra för eventuella utökade kostnader för det här ärendet Norra Vallgatan som vi då har hanterat under lång tid. Där jag tycker inte heller att svaret i sin helhet stämmer, eftersom vi har olika beslut i olika senare instanser där också andra summor har använts. Man kan inte hänvisa till 2016 till exempel som ett besked att utifrån det så sker all verkställighet nu på det här området Norra Vallgatan. Och det jag har kunnat utläsa är att det behövs då uppenbarligen ytterligare massor till det här området, och jag vill ändå ge fullmäktiges olika representanter möjlighet att förklara ytterligare varför den här begäran kommer från tekniska. Jag har också läst det här PM:et som finns i handlingarna från VSB. Är det så att vi gjorde helt fel bedömning tidigare kring de här 25 000 tonnen? Skulle man kanske behållit fler av de här tidigare schaktmassorna från Frode Larsen? Men uppenbarligen så finns det möjligtvis här nu en möjlighet att få lite mer besked kring den delen. Och att uppenbarligen är så att behovet har sett till så att vi behöver fler massor. Och att jag väntar nu på spänning med den här snutredovisningen som är försenad. Och då förstår jag det att anledningen till försening i vädret som har gjort det, processen då har dragit ut på tiden. Tack, ordförande. Tack för det, Åsa. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, du får ursäkta mig där, Åsa. Jag uppfattade inte riktigt några frågor utan lite mer påstående. Men ja, det var väl lite tosigt av mig. Men den ekonomiska den delen, det kan jag inte. Jag kan inte svara mer här just nu, mer än att vi får avvakta den slutrapporten som kommer. Sen kanske möjligtvis att det kommer någon mer information så småningom. Men alltså, jag kan inte heller säga mer än att anledningen till att precis som du själv har läst i det här PM:et att det behövs mera jord, det är ju att Kullens östra delar har blivit förbranta och behöver slätas ut ju. Och om det är en felbedömning, felräkning, det vet inte jag heller. Troligtvis är det något liknande, för att vad jag har fått till mig och kan utläsa så är ju utformningen från 2016 är ju den man försöker hålla. Sen händer det ju, precis som du är inne på själv, så det händer många grejer, saker under åren, och jag vet inte om det har blivit sättningar eller vad som har hänt ju, att det kanske var från början en rätt uträkning, men under resans gång har det skett förändringar. Tack för det, Peter. Då har Åsa begärt ordet. Välkommen fram. Nu är jag på hugget. Ja, jag har lärt mig snabbt i alla fall. Ja, tack så mycket, Peter. Det är möjligt att jag var lite otydlig, att jag ställde det som ett påstående istället för en frågeställning. Ska bättra mig och vara mycket tydligare. Ja, uppenbarligen i det skedet
för mer än ett år sedan en felbedömning. Att uppenbarligen är det ju så att det behövdes ytterligare massor då. Och det går ju att utläsa, precis som du säger, att det är en del av den här östra delen av området som behöver fyllas på. Och det är ju det som gör att jag ändå vill väcka frågan här, för vi har ju pratat väldigt mycket, vi har haft olika lösningar. Det var ju övertäckning som vann. Du och jag stod på samma sida en gång i tiden kring att vi skulle liksom faktiskt sanera området, ta bort det som var förorenat, sen landade in på någonting annat. Så det här är ju ett skötebarn som vi har liksom stridit om i 17 år, ordförande. Så det är klart att jag är angelägen när saker och ting dyker upp här i olika nämnder, även om vi inte sitter där, så följer jag detta med stort intresse. Och tidsplaner och budget vill man ju också se vad händer här. Och får vi den bästa optimala lösningen? Eller finns det annat framöver som vi behöver hantera? Så jag tackar för att Peter Lindberg gick upp och besvarade ytterligare och kommer att troligtvis följa detta ärendet ännu mer. Det är möjligt att det blir till ett reviderat fullmäktigebeslut ut efter ytterligare tillförda massor till den här överteckningen, eller så landar vi bara in i en slutredovisning, i årsredovisningen, på vilka kostnader vi har haft för detta området Norra Vallgatan. Tack! Tack för det, Åsa. Och då försöker jag igen. Jag ser att talarlistan är tom. Och jag frågar kommunfullmäktige om vi kan anse att debatten är avslutad och anse att interpellationen besvarad. Då tänker jag att vi ajournerar mötet fram till klockan 8 för en fika. Så återupptar vi mötet klockan 8. Då har vi kommit till punkten 10 som är nominering av nämndemän till mandatperioden 2024-2027. Och fullmäktige har att nominera nya nämndemän till tingsrätten i Helsingborg. Enligt information från Domstolsverket har fullmäktige 9 stycken nämndemän att nominera. I underlaget från valberedningen ser ni vilka kandidater som partiet har nominerat. Och jag välkomnar upp valberedningens ordförande Hampus Ravin för att läsa upp förslagen. Välkommen upp, Hampus. Tack så mycket. Då ska jag bara börja med att säga att vi har fått ett litet ändring då, att Anneli bytas ut då till Filip Ekström. Resten av namnen är Ulf Söderström, Pia Silfverstrand, Harry Rosenqvist, Petra Jansdotter, Iona Simpoero, Stig Runetell och Gun Friberg. Det är dem. Tack så mycket. Tack för det, Hampus. Hampus, du missar någon. Välkommen tillbaka. Förlåt då, det var inte med på mitt fuskpapper här. Så Klara Holmén är också med såklart. Förlåt. Då har vi hört nomineringarna. Och jag frågar fullmäktige om vi kan bifalla att dessa utsätts till nämndemän i Helsingborgs tingsrätt. Vi har kommit till punkten 11 som är boendeformer för äldre i Åstorps kommun. Jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Kommunstyrelsens förslag till fullmäktigebeslut är att upphäva det tidigare beslutet som är fattades av fullmäktige 2009-04-27 och att ändra benämningen på boendeformen trygghetsboende för att ersätta med seniorbostäder. I Åstorp kommer det då finnas ett ordinärt boende, person som bor i eget boende, seniorbostäder, en vanlig bostad avsedd för personer över 60 år,
Bostaden är utformad efter de äldres behov av tillgänglighet, trygghet och med större möjlighet till gemenskap. Och särskilt boende för äldre, kallat vård- och omsorgsboende i Åstorp. Och korttidsboende, som är ett särskilt boende för kortare tid. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då har Gunilla Pellinen begärt ordet. Välkommen fram, Gunilla. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och hörare. Det här är ju mitt gebit eftersom jag jobbar precis i den här affärsbranschen, om vad man ska säga. Jag tycker att vi som kommun kanske skjuter oss själv i foten lite grann. Ett trygghetsboende, skillnaden mot ett äldreboende, alltså sånt där seniorboende, är ju att man har gemensamma lokaler till gagn för de som bor där och att man har en viss del tillsatt personal. Jag skulle vilja säga att jag tror att vi hade gått plus och haft trygghetsboende med en 75% om vår nattspersonal dagligen måndag till fredag. Helt klart. Därför att det är så här att det allra dyraste formen av boende vi har i kommunen, det är särskilt boende. Och ju längre vi kan behålla våra äldre i bra skick så att man kan bo i ett trygghetsboende eller ordinärt boende, då tjänar vi pengar som kommun. För att tala om mänskligt lidande. Och en omvårdnadspersonal som kan bistå de äldre med trygghet, med träning, till exempel att man rör sig. Man kan ha balansträning. Man kan tidigare fånga upp tecken på kognitiv svikt. Man kan hjälpa dem i kontakt kanske med att komma till vårdcentral eller få hjälp av hemsjukvård tidigare. Det är en vinst, en ren vinst för kommunen. Så att ta och ändra om det till att ha ett seniorboende där vi inte som kommun har någon skyldighet alls. Vi har ingen personal på plats. Då missar vi många tecken på att människor i äldre åldrar börjar må dåligt. Det kan vara att de börjar bli deprimerade. De kanske äter dåligt. Och äter man dåligt så läker sår sämre. Man skadar sig lättare. Man trillar oftare därför att man mår inte bra och man har inte tillräckligt näringsstatus. Så från min sida sett som sjuksköterska så är personal på plats hos äldre i större omfattning en ren vinst. Tack. Tack för det, Gunilla. Då har Annika Wink begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack för det, ordförande, fullmäktige, deltagare, ersättare och hörare. Det ska vara gött att leva även när man är gammal. Och jag var faktiskt på kommunhuset och ställde frågan, varför vill ni göra detta? Och då fick jag svaret att kommunen uppfyller ju inte kravet. Men varför inte se till att vi uppfyller kraven då att vi har ordentliga trygghetsboende? De gamla i Åstorp ska ha det bäst. När jag blir gammal så vill jag ha ett bra boende att leva och bo i. Om jag nu måste, alltså om jag inte kan bo hemma själv som många andra äldre. Det är inte lätt att bli gammal. Så att vi yrkar i första hand på återremiss, i andra hand avslag. Annika, du behöver ange en motivering i återremissen. Jag måste vara snabb där, så är det. Min motivering är ju att se till att vi kan ha det som ett trygghetsboende och inte ett seniorboende. Men att få svaret att vi uppfyller inte kraven. Men då vill jag ha lite, ni har ju inga ekonomiska motiveringar till varför. Ni säger bara att vi ska byta namn. Och när jag frågar i kommunhuset så får jag svaret att det är för att vi inte uppfyller kraven. Tack för det, Annika. Då har Åsa begärt ordet. Jag är här, ordförande. Tack så mycket för ordet. Biträder en återremiss i detta ärendet. I andra hand yrkar Liberalerna avslag. Vi var ju överens inom
den dåvarande Åsorgsalliansen att satsa vidare på trygghetsboende ut efter den här benämningen och behoven att det är gemensamhetslokal, det är gemensamma måltider, ordförande, det är personal som anordnar aktiviteter. Och nu gäller det ju att leverera steg nummer två, att gå vidare och se till så att det som vi inte har uppnått, att vi uppnår det. Ta fram eventuella kostnadsberäkningar för detta i en återremiss. Hur en modell skulle kunna se ut för att uppnå de kraven som ställs på ett trygghetsboende. Tack. Tack för det, Åsa. Då har Bitten Mårtensson begärt ordet. Välkommen fram, Bitten. Tack så mycket, ordförande. Jag får ju säga att Gunilla Pellinen, hon sa ju ungefär vad jag gärna skulle vilja ha sagt om jag hade kunnat. Det var så välformulerande och på det argumenten Gunilla hade, då kan man ju bara bifalla tanken om att vi måste ju bara ha trygghetsboende här i vår kommun. Så himla många fördelar. Även här har jag tagit fram goda argument då, att genom de här gemensamma utrymmen som då man ska ha i trygghetsboende, så som matsalar eller gemensamma lokaler, kanske trädgårdar. Och så har man ju de här gemensamma aktiviteterna. Då kan ju pensionärer träffas och umgås med andra boende, vilket kan bidra till att motverka känslan av isolering och ensamhet. Och just när man erbjuder dessa organiserade aktiviteter för sina boende, anpassade träningspass eller pass eller konstverkstäder och trivsamma utflykter, då kan det ju främja den fysiska aktiviteten, en ren mental stimulans och bra socialt mående. Då, den 27 april 2009, när ett enigt fullmäktige beslutade här i kommunen att vi skulle ha två trygghetsboende, Punkthuset och på Rönnåsen. På den tiden, inte så länge sedan, 14 år sedan, då ansåg man att det var ett stort behov av en sån här mellanboendeform för äldre personer som inte ville eller kanske kunde bo kvar i sitt ordinarie bostad. Och precis idag, precis som idag, så fanns det ju då bland en del äldre människor en allmän oro, en social isolering. Och det var det som låg till grunden för att man beslutade att skapa trygghetsboende här i Örstorp. Ekonomiska fördelar, som Gunilla hon nämner, och ekonomiska fördelar jämte mot kommunen. Men även stora fördelar för våra pensionärer i kommunen. Inte bara i pengar, utan i mående. Jag kan ju erkänna att det är väldigt beklagligt allt som har skett under pandemin tid, att vi har tagit väck trygghetsvärdinerna på dessa boende. Det var ju aldrig bra av oss att göra så. Och nu när vi då lyfter upp frågan igen här på dagordningen och vi har tagit del av KPRs remissvar som har varit ute, och vi har varit ute och lyssnat på ganska många av kommunens pensionärer, så har vi ju kommit till den insikten att vi är eniga med KPR. Vi vill också stoppa processen med att ta väck kommunens trygghetsboende. Och jag hoppas verkligen att med argumenten som har hört sig ikväll, att vi kan få styret med oss på denna vågen, att vi vill återremittera ärendet. Att inte vi är redo till att tar vi vårt trygghetsboende och kallar det för seniorboende. Jag vill läsa upp mitt yrkande här, ordförande. Och då säger jag att vi socialdemokrater, vi är inte beredda på att upphäva fullmäktiges beslut från 2009 den 27 april. Och det var att vi skapade trygghetsboende på Rönnåsen och Punkthusen i Örstorps kommun. Vi vill att kommunen först utreder möjligheterna för att verkställa tidigare fullmäktigebeslut. Kommunen behöver utreda vilka kostnader ett beslut om att skapa eller återställa trygghetsboende på Rönnåsen och Punkthuset kommer att medföra. Kommunen behöver göra en konsekvensanalys på vad ett upphävande av tidigare KF-beslutet kommer att innebära för kommunens pensionärer. Så därför yrkar vi i första hand på en återremiss av ärendet för att utreda kostnader för att återställa trygghetsboende på Rönnåsen och Punkthusen, samt att göra en konsekvensanalys på vad ett upphävande av kommunens två trygghetsboende skulle medföra för kommunens pensionärer. Och i andra hand, då yrkar vi avslag på ärendet. Tack.
Tack för det, Vittan. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag ser att Vivek Andreasson har satt upp sig på talarlistan och hon är mer insatt i detta ärende än mig. Men jag tyckte ändå att det dök upp lite frågor här under resans gång. Och precis som Bitte säger så togs det här beslutet 2009 av ett enigt kommunfullmäktige. Fram till 2018 fanns det en majoritet, en socialdemokratisk majoritet här. Det är lite märkligt att ni inte såg de ekonomiska fördelarna och all den nytta för pensionärerna det här gjorde. För mig veterligen så har vi liksom aldrig det här fullt ut genomförts. Det här beslutet. Du får rätta mig om jag har fel, Bitten. Jag vill också, med tanke på Gunillas inlägg här i debatten, vad är det som ändras för vi byter namnet? Det är ingenting någonstans, mig veterligen, som ändras mer än att det går från trygghetsboende till seniorbostäder. Och om man tittar på Boverkets sida så är det ju inte helt enkelt att veta vad som är trygghetsboende eller inte. Men jag kan inte se vad Gunilla var inne på. Det är ingen som betvivlar hennes vilja till att ta hand om de äldre. Det tror jag vi allihopa här är likställda i. Men jag kan inte se varför vi byter namnet, varför det skulle bli så mycket värre för de äldre. Bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Då har Vivek Andreasson begärt ordet. Tack, ordförande, kära ledamöter och åhörare. Anledningen att vi byter, jag tror de flesta har förstått det. Det är för att vi faktiskt vill, jag sa det i en artikel, kalla en spade för en spade. Vi har inte trygghetsboende idag på det här viset. Och jag är lite som Peter reagerar. Socialdemokraterna har ju faktiskt suttit ganska länge. Jag googlade faktiskt också under tiden när jag satt här, för jag kom på att vi hade ju en debatt 2017 där det faktiskt var att vi skulle lägga ner mottagningsköken som då styrande ville. Och där vi då gick emot, gjorde en insamling utifrån att vi tyckte att vi ska ha kvar att kunna äta ute på det som då kallas trygghetsboende, både på Rönnåsen och Punkthusen. Den gången samlades det in så många namnunderskrifter så att vi fick beslutet upphävt. Och precis som Peter säger, det är inte någon skillnad. Men för också att slippa ifrån den här debatten som jag vill säga stackars tidigare ordförande behövt ha med jämna mellanrum inom sitt eget parti från KPR, att det ska tillsättas en trygghetsvärd och hela tiden ha den diskussionen upp. Då har vi valt nu istället att säga att nej, det är seniorbostäder vi erbjuder. Men det finns också i det här fallet tillgång till en matsal att kunna äta en restaurang. Och också till och med öppen så man kan ha sina vänner med om man önskar så. Det finns också numera aktivitetssamordnare. Och jag vet inte om alla har fått ta del av det bladet som är framtaget för att ha gått ut till socialnämnden, de som sitter där. Där man då kan se att och läsa att man kommer ha en expedition öppen på Rönnåsen på onsdagar och fredagar. För vad som händer nu framåt är att vi sätter tillbaka hemvårdens område så att de utgår från Kviding istället och kommer utgå från Rönnåsen. Så nej, vi kallar det inte trygghetsboende, men jag vill säga att vi är på gång att föra tillbaka anställda närmare för de som då har hemvård i trygghetsboende som det är idag. Jag tror jag stannar där för jag kan fortsätta prata jättemycket. Jag sa att det var fler på listan. Tack för det, Vivica. Då har Annika begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack för det, herr ordförande. Då vill jag ställa frågan direkt till Jonas, vår kommunchef. För jag frågade dig varför vi skulle byta namn och då sa du att ja, men vi kan inte uppfylla kraven, Annika. Kan du förklara varför vi inte uppfyller kraven? För det kan ju inte vara samma sak med ett seniorboende och ett trygghetsboende. Där finns ju olika definitioner på Boverket.
Sen glömmer ju alla bort här i debatten att det är ett mjukt värde. Hur glada blev inte pensionärerna när de fick lov att åka raggarbil och midsommarfesten, när de får klä stången och allt det här som de här trygghetsvärdinnarna kan göra på de här två olika boenden. Det gör jättemycket. Det finns många olika saker. Nu vet jag att ni har tillsatt personal för aktiviteter, Vivica. Och jag vet att du är jätteduktig. Så att, det är inte det. Men jag tycker att Åstorps kommun ska vara bäst för barnen och bäst för de äldre också. Nu, just nu debatterar vi om de äldre. Och våra äldre, de föreningarna PRO, SPF som har skrivit ett remissvar, de skriver ju det också. Där är att kommunen bör undersöka och titta varför de inte har levt upp till det. Varför kan inte vi vara bäst i Åstorp för att se till att de får ett bra trygghetsboende? Varför ska vi bara ha seniorbostäder? Det finns ju äldre som inte klarar av det bara. De behöver ha ett trygghetsboende. Och i alla andra kommuner finns det ju. Så varför kan inte vi? Tack för det, Annika. Fråga Jonas, vill du svara? Välkommen fram, Jonas. Tack. Nej, men lite grann är redan sagt, Annika, här tycker jag i talarstolen. Det jag svarar dig på då är att ja, så som det ser ut idag på Punkthusen och Rönnåsen så är det inte, om man tittar på Boverkets definition av ett trygghetsboende. Det är inte det vi lever upp till, utan det är framförallt ett seniorboende som vi har. Och varför vi inte kan ha det? Jo, det är klart att vi skulle kunna ha det, men det för, då får ju fullmäktige skjuta till de pengar som krävs för att vi lever upp till det. Så vi verkligen kallar saker för vad de egentligen är. Så att det var ungefär så. Men det är redan sagt i talarstolen, tycker jag. Tack. Tack för ditt svar, Jonas. Då har vi Bitten Mårtensson. Välkommen fram, Bitten. Tack, ordförande. Peter Lindberg, du undrade vad skillnaden var på ett trygghetsboende och ett seniorboende. Jo, jag ska förklara för dig. Ett seniorboende, det är ett hus där man har bestämt att man ska ha en viss ålder för att bo i detta huset. Huset är ju också inrett så att man kan, vad ska man säga, handikappvänligt, låga trösklar. Det kan vara vissa boende väljer till och med att det är lite säkerhetsanordningar på spisen, överhettning, vatten, heter det, vaskarna, så är det en sån här sensor som talar om att du behöver svämmas över. Det är sånt här man kan inreda i trygghetsboende med. Men krav, eller i seniorboende, kravet på seniorboende det är att det ska vara en sal tillgänglig, alltså man kan träffa sig, en samlingssal, och att den är handikappvänlig. Det är det. Och så sätter man då upp riktlinjer på hur gammal man måste vara för att bo här. Och precis som i trygghetsboende så är det personen själv i fråga som söker lägenheten via företaget, om det är en privat eller det är kommunen. Så kommunen har inte med det att göra. I ett trygghetsboende, skillnaden är där, det är att det är personal på plats. Gärna varje dag i veckan ett visst antal timmar som man då beslutar om. Det kan vara 3 timmar, 4 timmar eller 5 timmar i veckan. Det är den stora skillnaden. Den personalen, det behöver inte vara en sjuksköterska, det behöver inte heller vara en undersköterska. Det ska vara någon lämplig person som är bra med att hanteras äldre människor, vill göra aktiviteter och liknande. Det är ju det. Faktiskt. Så, och vi har ju våra aktivitetssamordnare. De gör ett bra jobb. Det kunde ju vara att de var den ena hade jobbat på Rönnåsen och den andra på Vidåsen. Jag tycker inte det, för jag tycker de gör ett utomordentligt jobb. Utan egentligen, om man ska hårdra det, så kunde vi ha haft 2 personal från hemtjänsten. Var man hade en som hade jobbat på Vidåsen och den andra på Rönnåsen. Kanske hade de jobbat på förmiddagarna fram till 11 i hemtjänsten och från 11 till 3 hade det varit stationerat på de här 2 ställena som aktivitetssamordnare. Så det är det som är skillnaden egentligen. Det är att det är personal på plats tillgänglig och som ska göra några former av aktiviteter. Tack. Tack för det, Bitten. Då har Gunilla Pellinen begärt ordet. Välkommen fram, Gunilla. Tack, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, tack Bitten för ett bra förklarande av vad skillnaden är.
Och det är ju faktiskt det som är själva definitionen av trygghet. Att man faktiskt har en person som arbetar som man kan komma till när man behöver hjälp, har problem eller inte förstår hur saker och ting fungerar kanske. En som stöttar upp i vardagen. Och det är ju brist på personal vi har. Även när du flyttar in på särskilda boende så är ju personalen hårt ansträngd. Och kan vi flytta inflytandet på ett särskilt boende för en äldre med kanske 3 månader, 6 månader eller ett år, så har vi ju vunnit. Vi har ju vunnit som kommun, därför att du måste på ett särskilt boende ha mycket mer personal för att klara av att ta hand om de äldre. Och sen blev det ju förtydligat från ja, nu tappar jag namnet, att det här är ju då alltså en ekonomisk fråga. För hade det funnits pengar till det så hade det inte varit så svårt att nå upp till de här kriterierna som är för ett trygghetsboende. Det är ju att ha personal på plats. Och en fick en lapp ut av en av mina vänsterpartivänner. Varför ändra namnet om det inte har någon betydelse? Ja, det kan man undra. Tack. Tack för det, Gunilla. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Jag skulle säga att Vänsterpartiet yrkar ju på samma återremiss som Socialdemokraterna i ärendet. Tack för det, Gunilla. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande. Ja, jag ska börja bara precis där jag vattade till Gunilla att goda år kan man ju knappt påstå att det är nu. Och jag tror säkert Gunilla att förstår att alla här inne i den här salen vill våra äldre det bästa. Men vi tar ju inte bort några pengar eller för dit några pengar. Det är väl mer så att det är väl bättre att kalla det vad det är än att låta det heta någonting det inte är. Och sen återigen så kan man ju undra varför inte då det tillfördes mer personal under de goda åren. Jag tror Gunilla vet om hur situationen ser ut för både regioner och kommuner och för tillfället. Men det är inte det den frågan handlar om. Det handlar inte om att spara in någonting, utan det handlar om att sätta ett namn som ser vad det är. Sen får jag tacka för den långa förklaringen biten. Men jag vet inte om jag hade en direkt fråga till dig och uppfattade inget svar på den. Det var vad som hade ändrats varför du inte kunde se under de åren i majoritet, eller nej, de ekonomiska fördelarna och nyttan för pensionärerna. Tack. Tack för det, Peter Lindberg. Då har Vivica Andreasson begärt ordet. Välkommen fram, Vivica. Jag skulle bara säga att Moderaterna yrkar bifall till förslag till beslut. Tack för det, Vivica. Då har Gunilla Pellonen begärt ordet. Välkommen fram. Ordförande, ledamöter, ersättare och hörare. Ja. Jag tror ju att vi alla vet att personalen försvann på trygghetsboenden, hade väl i stort sett med pandemin att göra och inte med neddragningar i ekonomin enbart. Ja, du skakar på huvudet, men vi hade ju inte möjlighet att ha personal på det viset under pandemin. Dessutom så tycker jag att nu är vi ju nu och här. Vi är inte för 5 år sedan, 10 år sedan eller 20 år sedan. Och vi beslutar då om att ändra ett namn. Det är väl klart det följer med någonting när vi ändrar ett namn. Det blir ju sämre trygghet och det blir ingen personal på plats på det viset. Det måste vi ju kunna se vad det är vi beslutar om.
Och det är väl klart att jag ser efter kommunens ekonomi. Det är ju därför jag vill att man ska försöka undvika att människor äter sämre, får sämre balans, ramlar och får frakturer, behöver bo på ett särskilt boende som är mycket dyrare. Det är ju en omflyttning av pengar till att göra människor i bättre skick, fånga upp dem tidigare när någonting händer. Det är ju en besparing. Vi kan ju inte bara se från ena hållet, vi måste ju se från båda hållen. Tack. Tack för det, Gunilla. Då har vi Åsa Holmén, välkommen fram, Åsa. Yes. Tack så mycket. Jag tror att det finns en hel del önskar här i detta ärendet kring historiken också. Att en viss ödmjukhet från Socialdemokraterna och Vänsterpartiet som har suttit i styrande ställning även efter och före pandemin. Där man kunde leva upp till det fullmäktige beslutade 2009. Sen är argumenten då att personalsituationen går inte riktigt att garantera och en diskussion om detta vill då elimineras. En återremiss har vi begärt här, Centern, Liberalerna var först ute kring en kostnad för eftersom det landar in i just den aspekten så är det väl på sin plats att få det till fullmäktiges bord. Sen kan jag bara beklaga att en enig socialnämnd bestående av partier då från Socialdemokrater och Vänstern, om jag läser handlingarna rätt, tog fram det här förslaget kring att byta namn från trygghetsboende till seniorbostäder. Det kan ju också vara lite märkligt att det kommer nu så här sent att det inte finns en linje inom Socialdemokratin och Vänsterpartiet. Men våra förklaringar till en återremiss eftersom det, om jag uppfattar debatten rätt och argumenten så landar det in i en kostnad och låt fullmäktige få pröva det i så fall. Tack. Tack för det, Åsa. Då har vi Annika Wing som begärt ordet. Välkommen fram. Tack så mycket ordförande, fullmäktige, åhörare. Ja, jag instämmer med Åsa och jag fick ju svaret när jag ställde frågan direkt till Jonas att det är en kostnadsfråga och jag själv personligen anser ju att de äldre ska ha det bra i Åstorp och vi ska inte spara på dem. Och sen vet jag ju att Åstorp är ju en välmående kommun. Vi har inte gått med minus de sista 10 åren. Så jag tycker att man kan ju titta på plus och minus och vågskålarna. Vad ska vi spara egentligen? Vad ska vi dra in på? Ska vi spara på de äldre här bara för att man säger att det går dåligt och att hela världen skriker ut att det är inflation och dåliga tider. Nej, vi ska vara en bra kommun för de gamla och en bra kommun för barnen. Tack för det, Annika. Då har Vivica Andreasson begärt. Vivica sträcker sig. Då ser jag att talarlistan är tom. Och då vill jag ställa frågan till Annika, Åsa och Bitten och Gunilla. Om man kan enas om en och samma återremiss eller vi ska pröva dem var för sig. Vi kan väl ajournera? Vi kan ajournera. Vi ajournerar mötet i 5 minuter. Då frågar jag kommunfullmäktige om vi har enats om en enad återremiss. Och då frågar jag vilken återremiss är det vi ska utgå ifrån. Ja, tack för det. Annika. Tack så mycket, herr ordförande. Jag vill bara motivera från Centern och Liberalerna säger det här att det blir tydligt att det är kostnaden som är en stor fråga. Och det är den första att-satsen som Bitten har och därför går vi med för det är viktigast för oss att få det utrett.
Så att det kommer fram att det är tydligt. Tack för det, Annika. Då noterar jag att vi har fått in yrkanden från Bitten Mortensson med bifall från Annika Wing från Centerpartiet och Åsa Holmén från Liberalerna och Gunilla Pellinen. Att återremitterande ärendet med motiveringen att se över kostnadsbiten och en konsekvensanalys. Kort beskrivet. Mm. Och sen har vi fått ett yrkande från mig med bifall från Peter Lindberg och Vivica som företräder Moderaterna att bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut. Och då det finns yrkande om återremiss kommer jag att inledningsvis att pröva detta. Och om återremissen faller kommer jag ställa mitt eget yrkande under proposition. Och då frågar jag kommunfullmäktige, kan vi arbeta efter denna ordning? Ja. Då frågar jag kommunfullmäktige, är det kommunfullmäktiges mening att bifalla återremissyrkandet? Nej. Då frågar jag kommunfullmäktige, är det kommunfullmäktiges mening att ärendet ska avgöras idag? Ja. Jag finner att ärendet ska avgöras idag. Voteringen är begärd och ska verkställas. Ämnar ordet till Linda. Den som önskar att biträda återremissen röstar ja. Och den som önskar att avgöra ärendet idag röstar nej. Nu sätter Linda ihop det. Då startas voteringen nu. Då noterar jag att vi har fått in 12 ja-röster, 18 nej-röster, så 30 av 31 personer har röstat. Vi har missat Ottman. Din röst har inte registrerats. Ja, det gick inte att rösta. Jag har, röstade jag? Ja. Då ändrar jag det till att vi har fått in 13 ja-röster och 18 nej-röster. Vilket innebär att det finns tillräckligt med stöd för en minoritetsåterremiss av ärendet ikväll och anser därmed att fullmäktige återremitterar ärendet genom en minoritetsåterremiss. Vi har kommit till punkten 12 som är revidering av styr- och ledningsmodellen. Och jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja, kommunstyrelsens förslag till beslut är att anta reviderad styr- och ledningsmodell för Åstorps kommunkoncern att gälla från budgetåret 2024 samt att reglementet för intern kontroll antaget 2003-08-25 upphör att gälla per den sista december 2023. Tack för det, Linda. Då har vi hört kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och Åsa och Mel begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Tack för det, ordförande. Jag satt här och jämförde mellan de olika upplagorna och fick på det sättet då klargörande kring förändringar i det reviderade.
Och den stora delen är ju det här att banta ner nämndsmålen. Det som är sen tidigare, ordförande, är ju att kommunstyrelsen utgör budgetberedning. Jag antar att det är ordinarie ledamöter som det har varit tidigare. Det framkommer inte här. Inte på den detaljnivån. Och jag har varit lite tveksam till just den modellen. Men det är ju alltid de styrande som ändå lyckas att få igenom saker och ting. Men hur ser de styrande på just den konstellationen? Det finns ju ett värde att ha en budgetberedning där även ordförande i respektive nämnd är med. Och kan på det viset spela in då sina budgetansatser. Eller är det så, då frågar jag de styrande partierna, att den delen kommer in i ett annat skede i så fall. Det behöver kanske inte bara enbart vara ordförande, utan kunde ju tänkas vara en från oppositionen i respektive nämnd också. Har det funnits sådana funderingar på att ändra budgetberedningen? Eller vad finns det för motiv till att ha kvar den modellen som man har haft tidigare? Jag tänker också att jag skulle vilja göra en liten revidering. På sidan 10, den nya modellen. Där står rådgivande organ överst. Där står samhällsberedningen. Mig veterligen, fullmäktige och ordförande, så har vi avskaffat samhällsberedningen. Så mitt yrkande är att ta bort den i den här revideringen. Samhällsberedningen, rådgivande organ, sidan 10. Tack så mycket, ordförande. Tack för det, Åsa. Då ser jag det som ett ändringsyrkande i sidan 10. Att vi reviderar det. Är det rätt uppfattat? Då har vi fått in två yrkanden. Ett yrkande från mig där jag bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Och ett yrkande från Åsa Holmén som innefattar ett ändringsyrkande. Där vi reviderar textmassan, där vi tar bort på sidan 10 samhällsberedningen. Att den texten utgår från dokumentet. Är det rätt uppfattat? Då ställer jag frågan. Den som önskar att biträda mitt förslag att bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut röstar ja. Det behövs ingen votering. Nej, okej, förlåt. Vi vänder på det. Vi prövar mitt Åsas förslag till revidering. Och jag ställer frågan till kommunfullmäktige. Kan vi bifalla Åsas förslag till revidering? Åsas förslag till revidering. Att vi tar bort, ordet samhällsberedning på sidan 10. Det var bara det förslaget. Ja, så uppfattar jag det. Jag frågar kommunfullmäktige, kan vi bifalla Åsas förslag till revidering? Ja. Ja. Jag finner att kommunfullmäktige bifaller Åsa Holméns förslag till revidering på sidan 10 där man tar bort samhällsberedningen som inte finns längre. Kan vi övrigt bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Jag finner att kommunfullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut med revideringen att ta bort samhällsberedningens textmassa på sidan 10. Ja. Är det rätt uppfattat? Ja.
Då har vi kommit till punkten 13 som är riktlinjer för god ekonomisk hushållning. Och jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja, tack. Kommunstyrelsens förslag till beslut är att godkänna revideringar i riktlinjer för god ekonomisk hushållning och hantering av resultatutjämningsreserv enligt förslaget till tjänsteskrivelsen och att dessa ska börja gälla omedelbart. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Jag lämnar ordet fritt. Och jag ser att talarlistan är tom och då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut med bifall från mig. Kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 14 som är ett förslag från NSVA om att omprioritera medel. Och jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag. Tack. KS förslag är att godkänna NSVAs omprioriteringsbeslut och ge det tekniska chefen i uppdrag att signera omprioriteringsbeslutet och skicka in till NSVA. Tack för det Linda. Vi har hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och lämnar ordet fritt och Åsa Holmén har sprungit fram till talarstolen. Nej! Välkommen. Kraftfulla steg istället. Ja, tack så mycket ordförande. Då skulle jag bara önska att vi var lika tydliga som vi var i ärendet innan och kunde liksom ha kompletta meningar och man kunde liksom hänvisa till vad är det för stor förändring här som är gjord. Här är ju ofullständig mening på någon av de här projekten. Är det så ordförande att vi har samma beloppsnivåer, för det är väl det som jag får ta hänsyn till och sen att det är inte fullständiga meningar på kommentarerna, det får jag väl bortse ifrån. Men det är ju viktigt att vi tar ställning till den här omfördelningen så att övriga belopp på de här olika projekten är det sedan tidigare, där är ingen justering. Och det som tas bort är det som är rödmarkerat i den här texten. Jag vill bara säga det att jag tycker att ärendet innan om riktlinjerna som vi hade här riktlinjer för god ekonomisk hushållning, att där kunde man se hur såg det ut tidigare och hur ser det ut nu. Och det blir mycket tydligare underlag för dels vi som sitter i fullmäktige enbart, men även för medborgarna, om ni kan liksom tydliggöra den aspekten. Det är lättare att följa ett ärende. Men beloppsnivåerna på de olika projekten är det samma sedan tidigare, inga förändringar, och det rödmarkerade är det som tas bort. Och går det på något vis att komplettera kommentarerna så att de blir fullständiga meningar i något hänseende utan att gå in på för mycket detaljer här, så är de inte kompletta meningarna. Framförallt en mening här. Tack så mycket ordförande. Tack för dina frågor Åsa. Annika Wink har begärt ordet. Välkommen fram Annika. Tack herr ordförande, fullmäktige, åhörare. Man kan utläsa att det är vattenverk, vattenledningar och vatten det handlar om i alla fall som NSVA vill göra nu, så därför omprioriterar man. Då gick mina funderingar genast till vattengruppen som hade förhandlingar med markägare och så vidare. Men vi får ju inte så mycket underlag här till fullmäktige så att man kan ta ställning till saker och ting. Så jag instämmer med Åsa där att se ordentliga siffror och vad är det som ska ske och vad är det som är på gång egentligen. Tack. Tack för det Annika. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram Peter. Vi vill se om man kan svara på era frågor. Tack för ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag kan absolut dela åsikten att underlaget måste bli bättre. Det är inte helt enkelt, jag håller med oss absolut här, det är inte helt enkelt att
och dela upp var slutar just den raden och var börjar nästa. Den ska vi absolut ta med oss. Sen är det så att precis som du säger, Åsa, så är det ju att den ställverket är ju då pengar tas bort och fördelas på de övriga. Om jag har uppfattat det rätt. Och ställverket är ett projekt som inte kommer genomföras under året. Så finns det förutom det som skrivs gällande långa leveranser även en anledning till att se över faktiska behov med tanke på nytt tillstånd för gemensamt reningsverk med Bjuv Ekebro. Tack för det, Peter Lindberg. Ronny Sandberg, vi har ett ordet. Välkommen fram, Ronny. Tack så mycket, ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och ersättare. Jag tror jag har förstått det här att man omfördelar ju medel givetvis och man tar det ifrån Nyvångställverket där. Det är ju lätt att förstå kanske så. Sen håller jag med lite, det är otydligt skrivet och sådant, texten går i vartannat och sådant. Så det är ju liksom någonting vi får påtala NSVA och sen får tekniska chefen tänka sig för innan han skickar det vidare. Problemet egentligen det här är ju att man tar ju pengarna från ett projekt som skulle genomföras 23, använder dem till andra projekt och sen ska det här, om jag förstår det rätt, i alla fall genomföra 2024. Då är 2,6 miljoner borta. Det är möjligt att vi budgeterar dem 2024. Men det är ju lite en olycklighet i det här. Det är ju att man plockar pengar, använder till andra projekt. Det innebär egentligen att pengarna kommer ju inte att finnas till ursprungsprojektet. Det är ungefär som att spara pengar till semestern och så tar vi 24 års semesterpengar och använder i år. Det blir inte så roligt för familj, unga och barnbarn och allt vad det är 2024, för då är det inga pengar. Det blir ju samma sak här. Då saknar vi ju pengar. Nu har vi ekonomichefen här, så hon bygger väl upp eller ser till att slantarna finns 2024. Det är ju en nackdel med det här, att vi använder pengar till andra projekt och då kommer vi att ha ett hål i kassalådan. Jag har inget yrkande, men det är lite så att det här måste vi ha lite kontroll på. För annars får vi ett ekonomiskt problem längre fram. Det är ju så att har vi gott om pengar spelar det ingen roll, för då bara ökar vi budgeten, men vi ska ta det någonstans ifrån. Jag vill bara att ni i styret har det här med er, skickar det också till tekniska chefen. Vi måste tänka för det här. NSVA kan ju stuva om det hela, men det är vi som ska hantera och föra till nya pengar. Tack. Tack för det, Ronny. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Tack för er ordförande. Absolut, Ronny. Vi tar det med oss. Vi försökte få tag på UTC, men han har ju redan slutat. Och Åsa Pets är väl inte helt insatta i frågorna ännu. Så att, men vi får absolut ta det med oss och komma över tillbaka. Tack för det, Peter Lindberg. Då har Åsa Almen begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Jag kan bara instämma i det som Ronny Sandberg säger här. Det är inte så ofta det har hänt från den här talarstolen, men får väl medge att jag gör det i detta fallet. Alltså det är ju viktigt det här att omfördela, kan det finnas behov av, men förklara, lägga ut en text där, antingen i själva liksom den delen från NSVA eller i tjänsteskrivelsen, motivet. Vad är det som gör att Nyvångsställverk måste stå tillbaka och vad blir konsekvensen? Vi hade ju det uppe här tidigare, hur viktigt det är att göra konsekvensanalyser även i den här typen av ärende där det finns angelägna områden som kanske i detta läget då får stå tillbaka till andra
projekt i detta hänseendet. Så att våra synpunkter är viktiga för att få bättre underlag och se liksom konsekvensen av våra beslut. Tack. Tack för det, Åsa. Då noterar jag att talarlistan är tom och jag finner att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut, där jag har yrkat bifall. Och sen kan jag hålla med Ronny också att vi behöver vara bättre på att se över kostnaderna, precis som Peter håller med om, och ha det med oss framöver. Och jag frågar kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 15 som heter eventuella nyinkomna motioner. Och då har det inkommit en motion från Bitte Mortensen från Socialdemokraterna gällande minskningen av kommunalrådens arvode. Jag frågar fullmäktige om vi kan sända motionen vidare till kommunstyrelsen för beredning. Ja. Vi har kommit till punkten 16. Anmälningar och delgivningar. Ni har tagit del av de anmälningar och delgivningar som skickas ut i underlaget. Och jag frågar kommunfullmäktige, kan vi lägga dessa till handlingarna? Ja. Och då har vi avverkat samtliga av kvällens punkter på dagordningen. Jag tackar samtliga förtroendevalda för ikväll och önskar er en fortsatt trevlig kväll och förklarar därmed sammanträdet för avslutat. Ja.